När jag testade Reolinks nya övervakningskamera, den som visar färg även i mörker, för några veckor sedan, så tyckte jag den var bra. Men den är faktiskt ännu bättre. Nu när jag har använt den några veckor så har jag upptäckt hemligheten. Ge den rätt förutsättningar så får du knivskarpa färgbilder även på natten. Jag har ju en del kameror uppsatta här vid dammen. Tanken är ju att jag ska försöka få igång en dygnet runt sändning, en livesändning från dammen. Och det har gått med lite problem fram och tillbaka. Men jag visade i förra videon hur jag gör för att sätta upp kameran. Att jag sätter dem på en planka och sen monterar upp dem. Vill man göra det lite snyggare så kan man ju göra små krusiduller och utsyra den här plankan när jag sätter upp den på. Vad som var orättvist i den här videon, det var ju att jag visade bilden från den här nya kameran enbart med den IR-belysningen som sitter i kameran. Och den går ju att justera upp och ner, och det gjorde inte jag, utan jag hade den i standardläget. Dessutom, ska du sätta upp en övervakningskamera i trädgården och vill ha färgbilder, så har du ju oftast någon typ av utebelysning. Nu har jag ju här i dammen för mina livesändningar ett antal LED-strålkastare som går på. Och får den lite ljushjälp, ingen kamera fungerar ju bra i absolut mörker. Får den lite hjälp från utebelysningen i LED-lamporna, strålkastarna i det här fallet, så blir bilderna riktigt bra. Du kan ju jämföra här. Här har du alltså den lite trista IR-belysningen från min gamla kamera. Det är alltså en budgetalternativ. Det är en Tapo C310. Och med IR-belysning så har man ju sikt kanske 25-30 meter. Men som sagt, det är svartvita bilder. Lite irriterande när det smäller på ljus ut i trädgården så fort ett djur passerar. Här är ju till exempel hjortarna på plats nästan varje natt. Men med den egna belysningen från min Reolink Trackmix så fick man den här bilden. Det är okej, det är färgbilder, men du har fortfarande problemet att den är bara färgbild när den här strålkastaren slår på. Och som sagt, jag är inte förtjust i det. Den här nya kameran, en Reolink CX410, har mycket starkt bättre ljuskänslighet. Den har en bländare på 1, vilket gör att den klarar att leverera bra bilder även i svagt ljus. Och med de här strålkastarna på så går bilden från den svartvita, som du ser här från den billigaste kameran, till Reolink som den ser ut med bara den inbyggda belysningen, till slutligen det här som jag tycker är en exceptionellt bra bild på natten. Vad jag kan ha synpunkter på lite grann, det är att det blir lite utbränt här på ön eftersom det sitter så nära strålkastarna. Men det där är ju en justeringsfråga. Nu har jag 3 stycken LED-strålkastare som sitter här och jag funderar på om jag skulle koppla bort en av dem för att få ner ljusstyrkan i närområdet för att inte få den här utbrända bilden. Det där är ju justeringen man får göra. Men oftast, som jag sa, så har man ju någon form av belysning ute i trädgården. Och det tycker det blir väldigt trevliga bilder. Om man ser på granen här borta, den är ju riktigt bra. Och sen om man, får man tänka på hur man lägger upp belysningen, så är det ju med all fotografering, alla kameror. Och sen finns det ju också något som jag inte var inne och pillade på när jag testade kameran förra gången. Det är att du kan ju reglera ljusstyrkan på LED-lamporna i själva kameran. Där försöker jag göra en balans. Jag vill inte ha förgrunden för ljus. Och förgrund blir ju automatiskt av de LED-lamporna som sitter i kameran.
utan jag har dragit ner på belysningen där så man får lite belysning så man ser förgrunden, men fokus ska ju ligga på dammen. Och med den här belysningen så tycker jag, de här LED-lamporna, så tycker jag att det här är en riktigt bra bild. Det kan du ju bedöma själv naturligtvis. Nyckeln är alltså att se till att ha bra ljus. Det var ju inte en rättvis jämförelse när jag jämförde den i stort sett i mörker. Ingen kamera ger ju riktigt bra resultat om det är för mörkt. Sätter du upp en kamera för att hålla koll på trädgården så har du ju oftast någon form av utebelysning. Och det får man tänka på när man sätter upp kameran också, att den behöver ljus. Och ljus i rätt mängd och på rätt ställe. Men det där är något man kan mixtra med. Det går ju att flytta kameran också så att den får ljuset på rätt ställe. Och att du inte har en strålkastare riktad mot kameran. För då kommer kameran att reagera på att det här är jättestarkt ljus och då drar den ner. Så att det blir väldigt mörkt runt omkring. Det är nackdelen med automatiken. Samma sak man får tänka på, det är att har du flera stycken kameror med IR-belysning så vill du sätta dem på samma sida av trädgården så de inte är riktade direkt mot varandra. För då kommer den här IR-belysningen att lysa som en stor strålkastare och störa hela bilden. De fångar ju naturligtvis upp varandras IR-ljus också. Och riktar du den mot kameran så kommer det att bränna ut bilden. Som sagt, den här CX410 är en riktig höjdare för mig. Speciellt då eftersom jag kör livesändningarna varje torsdag 8:00. Och brukar ha dammen som bakgrundsbild. Så tycker jag att det här har blivit ett riktigt lyft, och det tyckte mina tittare också. Mats Järnström, toppenbild över dammen. Är det nya Reolink? Ja, precis, det är den CX410. Sen så ger alltså färgbild på natten. Förgrunden är ju här belyst av kamerans egen strålkastare, de inbyggda LED-lamporna. Och sedan är det LED-en strålkastarna här ute som bättrar på ljuset för omgivningen. Och där kan man ju hålla på och justera. Du kan rikta om LED-strålkastarna till lite olika håll för att få det att bli en så bra bild som möjligt. Jag har sett att den här kameran CX410 inte finns i alla butiker i Sverige ännu. Men jag lämnar en länk i beskrivningen till Reolinks egen shop så du kan gå in och hitta kameran där. Vill du se den förra testen av den här kameran med monteringen och sånt så kan du se den här. Och vill du se mina övriga videor om övervakningskameror så kan du se dem här nere. Förhoppningsvis. Tack så mycket för att du tittade. Vi ses snart igen.